Sector is clear. Give us everything we got! All wings! What's up, guys? Yes! Welcome back to another Battlefront 2 video! Today, we play Heroes vs. Villains. We have a challenge that we're just gonna push them down. This is a bad video, so please dislike. I'm just kidding. Like. Det är mycket lättare på white side för när vi har mycket fler spelare än att folk. Jag sa white side. Stupid. Det är så det white. Det är jag känner inte så faktiskt det white side. He was looking kind of dumb and a finger in a bum and a shape on an L on her forehead. Det är jag kommer, Få dit. Kom igen. Yes! Yes! Give me two! I'm not sure you understand who you're dealing with. Victory. Nej, jag kan då kväla han istället för att faktiskt drepa han. She was looking kind of dummy with finger in a bum and a shape on an L on a forehead. Where the years are coming and dust are coming and... Boy, if you don't get... Det är lite trist hur han kvandim akkurat kommer för mig. Nej! Åh, jag tittar bägge två tillbaka! Du, jag går bort dig. Åh! Yes! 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 Åh, jag blev dittet ned! Jag trodde jag blockat. Åh, nej, det var... Jag dittar Anakin, Wow! Åh, jag får... Ring around the rosy, pocket full of posies. Ashes, ashes, we all fall down. Ring around the rosy, pocket full of posies. Ashes, ashes, we all fall down. Det var också lätt att jag vet inte om jag följde egentligen. Åh, jag hoppade ned! Men det är jag dittade ner. Jag dittade ner lugg. Jag bara dashade under. Åh, nej, han följde mig igen. Åh, wow! Det är när du hade chokat din. Jag kastade ner Jordan. Åh, jag kastade to! Titta ner folk. Dono, Tänk att jag tittar ner folk och så. Ja, det är så lite med. Ops, sorry. Jag tittar runt. Wow, hon rullar lite av. Åh, jag har hoppat av. Jag skulle se... Jag skulle se vad hon... Hur hon fann. Och så grejade jag hoppa ned. Hey, I just met you. Oh, jag dräpte han! Oh! Jag dräpte... Jag dräpte Darth Vader. Jag fick den... Nej, jag tog... Nej, jag fick den i Call Me Dave! Akkurat stort!